Varmt välkomna tillbaka till kanalen. Ni som är nya tittare får gärna följa kanalen för mer content. Och ni som gillar videon får hemskt gärna lämna en like nedan. I denna video tänkte jag att vi ska ta upp några vanliga nybörjarmisstag som jag personligen har begått. Och som jag är övertygad om att många andra har gått bort sig på också. Vad kan vara bättre än ett citat från Warren Buffett för att inleda den här videon? It's good to learn from your mistakes, it's better to learn from other people's mistakes. Vilket innebär att han menar på att det är mycket bättre att lära sig från andra investerares misstag och däribland mitt eget misstag än att du själv begår de här misstagen. Och nu till den första risken eller det första nybörjarmisstaget som vi investerare gör. Och tyvärr är det så att det här behöver man faktiskt inte vara nybörjare endast för att göra. Utan det här gör vi även som kollektiv, även som erfarna investerare. Och det är väldigt lätt att placera alla våra ägg i samma korg. Är man inte en mycket erfaren investerare så är risken dessutom stor att man eliminerar en stor del av sitt kapital genom att man investerar för smalt vad gäller exempelvis sektorer eller att man allokerar på tok för mycket kapital i ett och samma innehav och så vidare. Men rätt som det så är det någonting som faller omkull och har man då för mycket allokerat i ett och samma innehav eller en och samma sektor, ja men då riskerar ju liksom hela portföljen att rasa tyvärr. Det som är väldigt lätt med just den här dåliga riskspridningen är exempelvis att man har gått väldigt tungt i massa olika bolag. Så man tycker att men nu har jag faktiskt ägt, eller nu äger jag 6 stycken olika bolag här. Men det man kanske glömmer bort är att vissa av de här bolagen kanske har mycket med varandra att göra. Inte för att de kanske är kund eller leverantör till varandra, utan snarare för att de verkar inom samma sektorer på något sätt och vis. Och det som är synonymt med alla de här 6 bolagen, ni som är erfarna investerare, ni vet ju exakt vad de här gör. Men de som är nya investerare så kan jag bara berätta att alla de här verkar ju inom gas och olja exempelvis. Och då kan man ju tycka att de här bolagen kanske erbjuder jättebra direktavkastning för att det kanske bara är det man tittar på. Man tittar inte så mycket på bolaget i sig. Men så då kanske man sammansätter en portfölj med bara en massa oljebolag eller gasbolag för att man tycker att nu har jag en portfölj som har jättehög direktavkastning. Det vill säga att man får mycket utdelning varje kvartal eller varje år. Men det här är ju risken att man kanske har valt att sammansätta en portfölj där just sektorerna har blivit de samma. Så att det här är ytterligare ett sådant exempel som man verkligen bör ta med sig. Att fundera på vilka bolag man har men även vilka sektorer som de är inblandade i. För risken är stor att du kanske har valt att investera en väldigt tung del eller en väldigt stor del av din portfölj inom samma sektor. Även fast de ligger i olika länder och verkar kanske lite inom lite olika typer av råmaterial. Men fundera på det här, för det här är väldigt lätt att göra. Det som är ett väldigt vanligt misstag som man kan göra när man liksom får någon slags hybris, och det är ju att man kanske har börjat med en ganska bra portfölj som har spridda risker. Man kanske sitter på några innehav som har gått ganska bra, som kanske gått upp liksom 5-10% på ett år, och så tycker man men det är liksom mediokert. För man kanske sitter på ett bolag som SBB som kanske under något år liksom har dubblat sig. Och då kanske man tittar liksom på aktiegrafen och ser, men varför ska jag ha det här bolaget som bara gått upp liksom 5-10% när jag egentligen borde liksom maximera min avkastning genom att allokera mer kapital till mina vinnare. Men det är ju här som är lite grann av risken, att man måste förstå riskerna i de bolagen som man äger. Så skulle man då exempelvis ha gått in i SBB liksom under den här tidsperioden när det gick väldigt bra. Det som hände under den här uppgången var att räntorna föll. Det vart väldigt billigt med finansiering för de bolagen som använder skulder och belåning för att växa sina bolag. Men risken är ju då att man gick in i den här största hypen och kanske fick lite hybris och tyckte liksom att skit i det här, nu går jag in liksom all in i SBB för att jag tycker att det är det innehavet som har gått bäst. Och så liksom kanske man allokerar liksom majoriteten av sitt kapital in i SBB någonstans på toppen. Och vi ser här att bolaget handlades upp till 69 kronor här i slutet av 2021, början av 2022. Och sen är ju risken då, när man sitter på en portfölj som är jättekoncentrerad, där man liksom verkligen har valt att placera alla ägg i en och samma korg. Ja, men då händer det någonting med bolaget som gör att sentimentet ändrar, som man kanske inte riktigt är redo att acceptera. Och sen så går bolaget ner jättemycket, och vi ser här exempelvis i fallet som SBB där kursen i princip har eliminerats här och gått ner typ 92%. Risken är ju stor att man fortsätter att lyssna på företagsledarna och tycker liksom att de är ju fortfarande väldigt optimistiska. Man kanske läser mycket artiklar och framförallt får mycket påtryckningar från vänner runt omkring eller sociala medier som tycker att det här stämmer inte, bolaget ska upp till 69 kronor igen och så vidare. Och så sitter man kvar i bolaget, men risken är ju så att säga att har man valt att allokera allt sitt
kapital i ett och samma bolag så är ju risken stor att någonting händer som gör att bolagets sentiment ändras och aktiepriset går ner väldigt kraftigt och då kanske man sitter kvar med allt sitt allokerade kapital i det här bolaget och förlorar jättemycket pengar. Så återigen, superviktigt att sprida sina risker så att man inte sitter på tok för mycket kapital i ett och samma bolag. Däremot bör vi komma ihåg att det är väldigt stor skillnad på bolag och bolag. Skulle vi exempelvis sitta på Investor och ha det som största bolag, ja, men då vet du att du får liksom en väldigt stor blandning av bolag som Investor äger i form av Atlas Copco, Epiroc, AstraZeneca, Verticelli och så vidare. Så att inte minst får du liksom en väldigt god spridning vad gäller bolag, men du får även väldigt god spridning vad gäller sektorer också om du köper exempelvis Investor. Så därför är det väldigt stor skillnad att säga att man kanske är all in i ett bolag som Investor vs om man är all in i ett bolag som SBB som bara sysslar med fastigheter. Däremot så ska man ju såklart titta på Investor, för det som kan vara en risk precis som SBB, det är ju belåningen. Det om någonting skulle kunna få en kull Investor, om man skulle ha det som enda innehav, att skulle skuldsättningen gå upp betydligt snabbare än vad bolagets kassaflöden ökar, ja men då finns det såklart en jättestor risk i Investor. Men det är lite sånt här man får fundera på, att hela tiden utmana sig själv, fundera på vilka risker det finns ett bolag och hela tiden utmana sig själv, för när någonting går väldigt bra, då är det alltid bra att luta sig tillbaka och säga att ja, men jag har gjort en väldigt bra bevakning av det här bolaget. Jag har faktiskt listat de här fem största riskerna, eller jag vet att om man går jag in i ett fastighetsbolag, ja, men det är skuldsättningen och finansieringen som är svåra. Och har bolaget det under kontroll, att man har exempelvis en interest coverage ratio liksom på högre än kanske 5 eller 6 gånger eller något sånt där, ja, men då kanske man sitter lite tryggare än om man skulle gå in i ett fastighetsbolag som har samma nyckeltal fast på typ 1,5 eller 2,0 exempelvis. Så att, ja, det gäller verkligen att utmana sig själv och ha faktan på bordet och veta vilka risker som finns i bolaget. Och sista delen här vad gäller riskspridningen, så kan det vara bra att känna till att vissa bolag är även cykliska. Och det här med cykliska bolag har ju kanske inte varit en jättestor grej nu fram tills egentligen 2022-2023. Där vi började se att räntorna började ändra sig lite grann. Och vi ser ju det nu, är det ju framförallt väldigt påtagligt, för nu är det ju ingen i princip som köper en ny bostadsrätt. Så därmed så har ju JM och PA påverkats väldigt hårt på den delen där de faktiskt säljer bostäder till vanliga människor som dig och mig. För att du och jag har väldigt svårt att få en väldigt god finansiering som det var här under många, många år när räntan i princip bara sjönk och sjönk och sjönk. Nu har vi ett läge där räntan i princip har varit tvärtom, där man har höjt nu väldigt kraftigt och där vi ligger uppe på kanske 4-5% på fastighetslån eller bostadslån. Så att det gör ju att de här branscherna har ju fått det otroligt tufft nu vad gäller att sälja de här nyproducerade bostäderna. Och dessutom har vi ju sett att avgifterna i många av de här nyproducerade lägenheterna har ju gått upp väldigt kraftigt vs vad som kanske har stått i prospektet, där man kanske har sagt att ja, men avgiften kommer kosta 5000 kronor baserat på den låga ränta man hade innan, men nu ser vi att det kanske dubblas på grund av att finansieringskostnaderna har blivit så dyra även för föreningens räkning. Vi vet även att Volvo, BMW och bilbranschen och så vidare har det jättetufft också nu med finansieringskostnader som har skjutit i höjden. Det är ingen som har råd att gå och köpa en bil för 600 eller 700 000 kronor när man dessutom vet att räntan ligger på liksom någonstans mellan 6-8%. Så att det gör ju liksom att det är jättesvårt för biltillverkarna också nu, de här återförsäljarna, att kränga bilar, för att det är ingen som har råd. Och det är ju samma sak på begagnad marknaden också, att bilpriserna har liksom inte kommit ner från de här 2021-nivåerna utan de ligger fortsatt väldigt högt. Så att det står i princip still i bilbranschen. Det är såklart som man lyckas kränga, det är ju tjänstebilar och till företag. Och sen vet vi också att vissa lyxmärken såsom Ferrari och liknande, Lamborghini också förmodligen, har ju en ganska stor backlog där det är ett litet annat case. Så att det här är väl kanske de här mest vanliga biltillverkarna och inte sportbilarna då. Och sen har vi då på högra sidan så har vi lite mer cykliska bolag, och det är egentligen både Holmen, SCA men även Exxon och Chevron som är väldigt påverkade av råmaterialspriser och råvaror. Så säg caset med Holmen och SCA, där vi vet att träpriserna har gått upp väldigt kraftigt här sedan covid-tiden, och de gick upp och var otroligt dyra, och det gjorde ju liksom att både Holmen och SCA kunde tjäna jättemycket pengar under den här tiden. Men nu vet vi att träpriserna har varit på väg ner, och därmed så blir det svårare för Holmen och SCA att tjäna jättemycket pengar, för deras fasta kostnader, det är deras produktionskostnader, och den ökar ju oftast i takt kanske med inflationen och sådär då. Men däremot när råvarupriserna går upp väldigt kraftigt, då kan de tjäna jättemycket på marginalen tack vare det då.
Och samma sak vad gäller oljan och gasen, att går de priserna upp väldigt mycket, ja men då kommer ju Exxon och Chevron tjäna jättemycket pengar i och med att de också har fasta kostnader vad gäller löner och sånt som inte stiger lika kraftigt då som oljepriserna som kan gå upp med liksom 100% från ett år till ett annat. Så att det här ska man ju också ta med sig vad gäller sin riskspridning, att det kanske är dumt att egentligen bara sitta på den här typen av bolag, för då är ju risken att när någonting går dåligt, ja men då går ju liksom hela branschen dåligt. Och just de här bolagen kanske haft det väldigt bra nu som jag nämnde här under många, många år, som gör att det kanske blir lite grann av en chock också nu när det blir väldigt tufft för de här bolagen. Och en summering på det här då, som kan vara bra att ta med sig. Få innehav, det är väldigt farligt oftast om man inte kanske har insyn i bolaget. Det kanske är så att du jobbar inom inköpsavdelningen på bolaget och kan se lite grann hur det ser ut, eller du är kanske försäljningschef eller någonting inom en viss nisch eller bransch som gör att du kanske har lite mer insyn inom en viss bransch än vad övriga dödliga har exempelvis. Så då kanske det kan vara värt att ha färre innehav, men man ska alltid ta med sig att det är en risk i vilket fall som helst. Också som hör ihop med det här är att man har få sektorer och du kanske har valt de här mest cykliska sektorerna som vi inne och tittade på tidigare. Och det gör ju att du riskerar att förlora väldigt mycket kapital om det skulle vara så att råvarumaterial eller råvarupriser av något tillgångsslag skulle gå ner väldigt kraftigt. Så att därför tycker jag alltid att det är bra att vara ganska spridd vad gäller sina sektorer, så att du kanske har lite industri, du har kanske lite finans, du har kanske lite läkemedel, du kanske har någonting vad gäller råvaror i varje fall, så att du får den här spridningen. Men det är något som är väldigt lätt, speciellt som nybörjare, att man kanske går lite för smalt för att man vill tjäna jättemycket pengar. Men risken är ju såklart på nedsidan då att skulle du gå in i något som är för cykliskt så riskerar du att eliminera allt ditt kapital. Och ytterligare ett vanligt misstag här som vi investerare gör, det är att vi går in i sådana här värdefällor. Det vill säga att man tycker att ett bolag ser otroligt billigt ut och i det här fallet då så tittar vi på direktavkastningen och så tycker man att om jag investerar i det här bolaget så kommer jag få en utdelning om 18,4% av det totala kapitalet som jag stoppar in här. Och det är väldigt lätt att lockas in i sådana här bolag med väldigt hög direktavkastning. För då tänker man att jag kommer få jättemycket utdelning. Det kommer se jättefint ut på mina grafer när jag kan visa dem för mina vänner eller kollegor eller på sociala medier och så vidare. Men det är väldigt farligt, för oftast brukar det vara något underliggande när de här bolagen handlas till en jättehög yield. Antingen är det för att bolaget kanske kommer dra in sin utdelning kommande år, eller så är det för att investerarna tror att intjäningen eller dylikt kommer minska avsevärt nästa år, vilket gör att man inte tror att det här bolaget kommer kunna leverera en lika hög utdelning. Så därför är det superviktigt att göra sin analys, att gå in och titta på bolaget mer än att bara kolla på ett eller två nyckeltal. Man måste titta lite mer under de här stenarna och vända på de här stenarna för att se, men vad är det mer för någonting än bara det här nyckeltalet som kanske finns, som ser jättebra ut? För det kanske finns någonting där ute som faktiskt lurar i vassen. Jag tänkte att vi skulle fortsätta och faktiskt titta på samma bolag, men göra som jag sa här tidigare, att vi vänder en liten sten och tittar på ytterligare ett nyckeltal för att se, men vad är det som kan finnas där under som kan vara dåligt i det här bolaget? I det här fallet ser vi att, om vi väntar nu, nettoskulden till ebita är väldigt högt här på 18,7 gånger. Nu har det förvisso varit lite högre här under 2022 där det var 24,6 gånger, men det man ska ta med sig är att det här är otroligt höga multiplar. I vanliga fall brukar jag säga att men det kan vara ganska bekvämt att sitta på ett bolag som ligger kanske på typ 2 gånger eller kanske 1,5 gånger. Men här sitter vi på 18,7 gånger, vilket är otroligt högt. Så bara genom att vi vänder på en sten här så ser vi att det här värdecaset börjar mer och mer se ut som en fälla. Och väljer vi sedan att vända på två ytterligare stenar där vi är med nettoskulden och även kassaflödet från den operativa verksamheten, så ser vi att nettoskulden är på väg åt helt fel håll. Den går ju bara uppåt här över tid, samtidigt som vi ser då att exempelvis kassaflödet från den operativa verksamheten går ju faktiskt ner här. Så att de här staplarna i bästa världen ska ju de mötas och bli närmare varandra. Men i det här fallet ser vi liksom hur gapet egentligen bara växer över tid, och det här är ju livsfarligt. Men jag tänkte kasta ut den här värdefällan till er tittare, så att ni får försöka gissa vilket bolag det är. Jag tänker inte avslöja det i den här videon. Jag kanske återkommer senare med vilket bolag det är. Men ni får jättegärna gissa er till vilket bolag det är. Och en till liten hint då.
De 7 senaste åren har det här bolaget gått ner nästan 50% om vi inkluderar utdelningen dessutom. Så att det här värdecaset ser väldigt dåligt ut på lång sikt. Sen vet man inte, det här kan vara turnaround case. Det kan vara alla möjligheter att tjäna jättemycket pengar på det framgent. Det kan vara så att management lyckas liksom vända den här skutan där det här bolaget kan bli ett jättebra bolag, ett tillväxtcase. Men som det ser ut just nu ser det väldigt farligt ut. Och det är sånt här man liksom alltid behöver kika på. Nu har vi bara liksom tittat på 4 nyckeltal. Men man kanske skulle behöva titta på de här nyckeltalen. Gå in och läsa lite grann kring vad vdn har sagt. Man behöver kolla lite grann kanske vad analytikerna tror. Men även ens egna bedömning. Vad gör jag med all den här informationen? Är det verkligen värt att gå in i ett sånt här bolag? Eller är det kanske en värdefälla? När det kommer till de här värdefällorna så är det väldigt lätt att titta och framförallt hitta sådana här bolag som handlas till väldigt billiga multiplar. För det brukar oftast vara någonting som är väldigt synonymt med bolagen, att de har billiga multiplar. Och det kan vara ett exempel där vi tittade på tidigare, att man tittar på direktavkastningen och man tycker att om det här bolaget har en direktavkastning som är högre än 4%, det ser ju jättebilligt ut, det här bolaget kanske inte haft en så hög direktavkastning historiskt sett, och nu helt plötsligt har det blivit jättebilligt tycker man för att direktavkastningen är över 4% eller 5% eller vad det nu kan vara. Det kan även vara P-talet som ser väldigt billigt ut, att man kanske tycker att det här bolaget har liksom aldrig handlats till ett P-tal om 10 eller 15 eller sånt där, utan det här bolaget har alltid handlats historiskt då till kanske ett P-tal på 20 eller 25 eller något sånt där, så tycker man liksom att ja, men nu har det ju blivit jättebilligt. Men det som är superviktigt, som vi gjorde i det här exemplet tidigare, liksom man måste vända på lite mer stenar än att bara titta på de här multiplarna. För det är väldigt lätt om man gör en screening eller bara tittar väldigt snabbt på, hos sin internetmäklare och ser att ja, men oj, här är ett bolag som har blivit jättebilligt. Men det kan ju faktiskt vara så att liksom börjar man liksom vända lite grann på de här stenarna och se att ja, men här är anledningen, och det är att vinsttillväxten har varit negativ de 5 senaste åren. Eller här ser vi liksom att vinst per aktie har gått ner de 5 senaste åren. Eller vi ser att kassaflödet har blivit otroligt dåligt här på sistone. Eller nettoskulden kanske är på väg åt helt fel håll. Börjar man liksom titta på de här grejerna så kanske man får en lite större förståelse kring att oh, men oj, det här bolaget är nog kanske ganska riskabelt att gå in i, fast att det kanske handlas på PE 15. För rätt som det liksom försvinner vinsten i bolaget, då kan ju P15 väldigt snabbt bli P100 i värsta fall, eller kanske till och med negativt, att man inte genererar någon vinst överhuvudtaget. Så att där är det väldigt, väldigt bra att vara försiktig och vända lite mer på de här stenarna och titta vad som finns under och inte bara på de här multiplarna då. Riktkurser som är långt över dagens kurs, också något man kan vara lite försiktig med. De här analytikerna sätter ju oftast riktkurser på någonting som jag ibland kan tycka är väldigt udda. Liksom. Ibland så kan man se riktkurser som är liksom 100% över dagens kurs, men som inte har någon substans. Och sen så liksom några veckor senare så kan det kanske är så att riktkursen ändras för att ja, men nu gick bolaget ner med 50% till, och då vill inte analytikerna ligga för långt ifrån vad dagens värdering ligger, och då kan de ibland uppdatera sin riktkurs, sen känns det som mer baserat på vad dagens kurs ligger. Så att jag tycker riktkurser är lite hokus pokus, så att det tycker jag man ska vara försiktig med och inte bara köpa ett bolag baserat på riktkursen. Sen har vi house på internetforum och sociala medier, det vill säga att bolag houseas eller att man är väldigt bullish, man skriver väldigt mycket positivt om bolag som kanske har väldigt låga multiplar och värderingar, och där man tycker att ja, men nu handlas bolaget på rea inom citationstecken. Och det här brukar oftast vara väldigt farligt när man lockas in i sådana här sekter där det finns sektledare som basunerar ut att aktier är jättebilliga. Så att var försiktiga, gör din egen analys, för det är det som är det viktigaste i sådana här case för att undvika att lockas in i värdefällor. För det är inte jättelätt att bedöma vad skillnaden är mellan en värdefälla och ett värdecase som kanske har blivit jätteundervärderat för att någon för någon anledning har sålt ner aktien där det kanske inte egentligen finns någon substans. Så att det är jättesvårt att skilja på det om man inte gör en djupare analys. Och även fast man gör en djupare analys så är det inte lätt alla gånger heller. Another key element is that you have plenty of time. People are in an unbelievable rush to buy a stock. I'll give you an example of a well-known company. Walmart went public in October of 1970. 1970 went public. Already had a great record. It had 15 years performance, great balance sheet. You could have waited 10 years saying you're a very conservative investor, you're not sure this Walmart can make it.
You want to check, you see them operate in small towns, you're afraid they can only make it in 7 or 8 states, you want to wait till they go to more states, you keep waiting. You could have bought Walmart 10 years after they went public and made 35 times your money. If you bought it when they went public, you would have made 500 times your money, but you could have waited 10 years after Walmart went public and made over 30 times your money. You could have waited 3 years after Microsoft went public and made 10 times your money. Now, if you knew something about software, I know nothing about software. If you knew something about software, you would have said, these guys have it. I don't care who's going to win, Compaq, IBM. I don't know who's going to win Japanese computers. I know Microsoft, MS-DOS is the right thing. You could have bought Microsoft. Again, I'm repeating myself, stocks are not a lottery ticket. There's a company behind every stock. And you can just watch it. You have plenty of time. People are in an amazing rush to purchase a security. They're out of breath when they call up. You don't need to do this. You need an edge to make money, too. People have incredible edges, and they throw them away. I'll give you a quick example of Smith Kline. This was a stock that had Tagamet. Now, you didn't have to buy Smith Kline when Tagamet was doing clinical trials. You didn't have to buy Smith Kline when Tagamet was talked about in the New England Journal of Medicine or the British version, Lancet. You could have bought Smith Kline when Tagamet first came out, a year after it came out. Let's say your spouse, your mother, your father, you were a nurse, you were a druggist, you're writing all these prescriptions. Tagamet was doing an amazing job of curing ulcers, and it was a wonderful pill for the company because if you just stopped taking it, the ulcer came back. See, it would have been a crummy product if you took it for a buck and it went away, but it was a great product for the company. But you could have bought it 2 years after the product was on the market and made 5 or 6 times your money. I mean, all the druggists, all the nurses, all the people, millions of people saw this product. And they're out buying oil companies, you know, or drilling rigs, you know. It happens. And then 3 years later or 4 years later, Glaxo, even a bigger company, it's a huge company, a British company, brought out Zantac, which was a better, at that time, an improved product. And you could have seen that take market share, do well. You could have bought Glaxo and triple your money. So you only need a few stocks in your lifetime. They're in your industry. I think of people, if you'd worked in the auto industry, let's say you're an auto dealer the last 10 years, you would have seen Chrysler come up with a minivan. You've seen, if you're a Buick dealer, a Toyota dealer, Honda dealer, you would have seen the Chrysler dealership packed with people. You could have made 10 times your money on Chrysler a year after the minivan came out. Ford introduces the Taurus Sable, the most successful line of cars in the last 20 years. Ford went up sevenfold on the Taurus Sable. So if you're a car dealer, you only need to buy a few stocks every decade. When your lifetime's over, you don't need a lot of five baggers to make a lot of money starting with $10,000 or $5,000. So in your own industry, you're going to see a lot of stocks, and that's what bothers me. There are good stocks out there looking for you, and people just aren't listening, and they're just not watching it. Och nu till ytterligare ett misstag här som är väldigt lätt att begå, framförallt av nybörjare, men jag tror att även erfarna investerare som kollektiv begår det här misstaget väldigt ofta tyvärr. Och det är att man säljer vinnarna för tidigt. Vi har väldigt svårt att sitta kvar i aktier länge nog för att man vill ta hem tidiga och fina vinster. Dock i fallet med Microsoft är det faktiskt ett innehav som har varit ett av de innehaven som jag haft längst i portföljen. Jag kommer inte ihåg om det kanske var 6 år eller sånt där jag hade bolaget till, kanske 7 år till och med. Men jag gjorde väldigt bra med pengar tyckte jag i alla fall och kände väl här någonstans i mitten av förra året att nej, men nu är det dags att sälja. Nu tyckte jag liksom att värderingen hade sprungit iväg. Bolaget handlades liksom till ett PE om typ 36 eller något sånt där. Jag tyckte EV/EBIT och alla de här multiplarna som jag tittar på såg väldigt dyra ut. Så jag kände att nej, men nu säljer jag det här bolaget och gjorde en jättebra vinst tyckte jag. Och det var ju faktiskt caset att det såg väldigt bra ut här faktiskt under några månader. Jag tyckte att jag tog rätt beslut. Det här bolaget borde gå ner. Men sen ser vi den här kraftiga uppgången här i slutet av förra året som tryckte upp aktien till 388 till nästan $389 här. Och det innebär att jag i princip har gått miste om nästan $70 per aktie här på grund av att jag sålde det här bolaget. Och det man också ska ta med sig alltid när man säljer ett bolag som man har gjort väldigt bra analys på, du kanske kan det här bolaget väldigt väl, så innebär det att du måste allokera de här pengarna någon annanstans för att inte tappa alternativkostnaden. För är det så att exempelvis ett Microsoft som i det här fallet har ju fortsatt att gå upp, ja men då har ju du behövt att allokera de här pengarna som du gjorde den här försäljningen på i Microsoft till någonting annat.
Och i mitt fall så investerade jag i både Novo Nordisk bland annat och i Nvidia och en del av serieförvärvarna som inte har gått lika bra som Microsoft hittills. Om man tittar på min avkastning. Och det här är ju något som är väldigt farligt. Att man liksom tycker att ja, men det här är övervärderat och så vill man gå och investera till någonting annat som man tycker kanske är lite billigare. Eller där man tycker att avkastningspotentialen är bättre. Men risken är ju gång på gång att alternativkostnaden faktiskt är dyrare. Att vi har gått på en sån här, ja, inte kallar det för kanske nit, men där vi missar att vi borde ha legat kvar. Vi borde ha liksom egentligen inte sålt av bolaget och bara ridit ut stormen och suttit kvar på de här vinnarna. Men det är otroligt svårt. Och jag tror hela tiden att vi utmanas av det här. Att ja, men vi vill försöka slå index. Vi vill försöka slå exempelvis S&P 500 eller QQQ. Alltså Nasdaq 100. Eller vi vill slå OMX30. Och då försöker vi liksom hela tiden hitta bolag som ser bättre ut. Där vi tror att vi kan få en bättre tillväxt. Men det är väldigt svårt att göra. Och hela tiden så utmanas vi av att de här indexen, de sitter ju kvar på vinnarna. Och om någonting så blir ju vikten av de här vinnarna större och större över tid. Så att det gör ju liksom att S&P 500 och MXS30, de är ju experter. Nu är ju inte det människor, men de är ju experter på att sitta kvar på vinnarna, för de har inget val. De måste sitta kvar på liksom ett Microsoft på PE36 och de måste sitta kvar på ett Nvidia liksom på PE över 100 när den tiden begav sig. De har ju inget val när det kommer till de här indexen. Liksom. För det är vikten som avgör, och fortsätter de gå bra, då får ju de bara bättre och bättre vikt. Och det här är ju något som är i kontrast med oss investerare, där vi kan sälja ett individuellt innehav för att vi tycker att värderingen blir dyr. Men det är ju oftast det som är ett misstag som är väldigt lätt att gå på. Men sen har vi hela tiden det här som kanske nya investerare, men också som erfarna investerare som vi tänker på hela tiden. Vi kommer ihåg hur det gick med aktiekurserna under IT-bubblan. Det var inte särskilt kul för de som ägde Microsoft på toppen som köpte det där, för det tog 19 år för bolaget exklusiv utdelning att komma tillbaka till den kursen som man hade under IT-bubblan. Och det är det här också som gör att man blir väldigt misstänksam och väldigt rädd för att äga aktier som är övervärderade. Men gång på gång så visar det sig att det blir oftast misstag på vår sida där vi säljer någonting för billigt. Som i fallet här med Microsoft, där jag personligen sålde det här bolaget för tidigt. Och jag tror många har gjort det här misstaget. Kanske även i bolag som Investor, att man tycker att ja, nu har Investor gått upp liksom 20%. Det kan inte gå upp 20% nästa år igen. Och så gör det liksom. Men det är väldigt, väldigt lätt att inte sitta kvar i marknaden. Man blir stressad, man tycker att ja, men nu måste jag ta hem den här vinsten på 10-15%. För att jag gjorde 10-15% liksom på en månad i det här bolaget. Och så säljer man. Och så kanske bolaget fortsätter gå upp liksom 100% om man tittar tillbaka liksom ett år senare sen. Så otroligt svårt och en otrolig lärdom här. Och den här är svår. För den här påverkar inte bara nya investerare, utan även mig själv som har sysslat med det här i 10 år tycker att det är svårt det här. Och nu till en liten summering för sista kapitlet, och ni som har lyssnat på den här videon får jättegärna också kommentera vad ni har begått för misstag, och ni kanske kan sprida lite lärdomar till andra investerare. Det behöver nödvändigtvis inte vara nybörjare som kan ta hjälp av de tipsen, utan även erfarna investerare. Så kommentera jättegärna vad ni har gjort för misstag och vad ni gärna vill dela med er. Men i varje fall, lite summering på det här. Sitt kvar i innehav längre. Oftast är det så att vinnarna är ju de som är bra att sitta kvar på, där vi gör ett misstag att vi säljer dem för billigt. Bolag som redan har gått bra kan fortfarande gå bra, och det är ett sånt exempel här som Peter Lynch tog upp gällande Walmart, att det är väldigt lätt att titta på ett bolag och tycka liksom att om nu har det här bolaget liksom gått upp 20 gånger, det kan inte gå upp 20 gånger till. Jo, det kan det. Så att det är otroligt svårt psykologiskt att liksom förstå att om det här bolaget kan vara jättemycket större om 10 år. Vi har väldigt svårt att liksom inbilda oss det här som investerar kollektiv och bedöma vad tror vi att det här bolaget är om 5-10 år. Det är jättesvårt, men å andra sidan det är ju lite grann som när man tittar på Apple. Vem hade kunnat tro att Apple skulle vara världens största bolag idag för liksom 30 år sedan? Ja, inte många. Så att det är det här som är svårt. Och sen det sista här, försök undvika förlorarna. Här kan det finnas en vinning av att sälja av förlorarna tidigt och göra det omvända. Att behåll vinnarna och sälj förlorarna. För det är oftast förlorarna som gör att vi förlorar mycket pengar i det långa loppet. Det var det för den här videon, och jag hoppas att ni tyckte om den. Och det här är ju en del anekdoter från mina egna misstag, så det blir lite mer personligt kanske de andra videoserna. Och ni som gillade den här videon får jättegärna lämna en like nedan. Och ni som inte följer kanalen redan får hemskt gärna subscribe till kanalen här nere för mer content. Och det kommer bli mer liknande videos som den här och även lite annat.
Och till er andra, tack så jättemycket för att ni tittade, och om ni vill så ses vi igen senare. Hej då!